men tjenare och välkommen till Dishonored med mig, Laser Dragon X. Det är alltså en gång en ny Let's Play. Och vi kommer också köra igång Black Ops 2 Story Mode den här veckan. Så att vi har alla fem Let's Playen upp och klara för att köras. Dishonored, jag har kört igenom här lite grann. Ser skitbra ut, väldigt lätta kontroller. Jag tänker köra på Easy faktiskt, för jag är inte så himla... Jag har inte spelat så mycket såna här spel där man liksom smyger runt och försöker döda. Jag är inte den här Assassin's Creed-killen som sitter hemma på kvällarna och spelar på C60 och Assassin's Creed och sånt. Jag har aldrig spelat Assassin's Creed, jag har aldrig spelat Dishonored. Jag har prövat lite grann av Dishonored, gillar det än så länge. Vi kommer att köra på Easy. Kommer kanske... Det finns inget online-läge vad jag vet. Det finns DLCs, jag har inte en enda DLC till det här, så vi kommer bara köra själva huvudstoryn. Sen får vi se om det blir DLCs längre fram. Än så länge när jag kör det här så får jag lite Half-Life, det är lite Half-Life-grafik, lite bättre än Half-Life-grafik. Och jag får en känsla av att lite Assassin och lite lönnmördare och sånt där. Så jag tänker inte säga någonting i förväg, utan vi kör igång direkt. Vi skapar ett nytt spel helt enkelt. På Easy, så vi ser hans mask, normal, hard och very hard, och ser han otäck ut. Men vi kör med Easy helt enkelt. Det är för dem som inte är så vana. Jag ska höja brightness lite grann här. Har den någonstans där i mitten, det blir bra. Yes. Och vi börjar i Dunwall Tower med en liten historia. Tänker inte hoppa över Corvo, någonting. If only there was someone else I trusted to send, so that you could remain near. But there is no one else. And the spymaster was right to insist that I send you. Okay. Bethesda. Är det samma som har gjort Skyrim? The plague has taken so many, and we must find a cure. When you are near, my heart is at peace. Det måste vara tjejen hans. Emily and I will count the days until you return. Jag tror det. Hurry home and bring good news. Jag hoppas att jag kommer med goda nyheter. Vi får se. Jag vet ju redan. Men man kan väl låta lite överraskad, va fan. Steady hand. That's it. Watch it. Okej, nu börjar vi här genom att titta runt lite grann. Passing off. We're away. Det är ganska kort åktur vi ska ta, men ja. Fattar ännu inte varför kunde inte vi åka med den där båten in. Ja, just det. Det ser ut som en livbåt där. Han styr den med en sån där. Det är lite... Jag skulle vilja säga det är modern medeltid. For all we know, there's a cure for the plague by now. Maybe we live in strange times. Sending the Empress's bodyguard away for a couple of months. Konstiga tider, konstiga tider. Vad fan gör du där? Skulle jag stå på den här båten? Stirra på oss. Skulle jag stirra? Fiskmås jävlar. Hej, god dag. Vad heter du? Så jävligt ful ut. Fin menar jag, fin. Titta inte dit. Titta på mig. Nej, ignorera mig då. Jävel. Hallå! Vi ska upp i. Jävligt moderna grejer för att vara medeltalet där, tycker jag. Måste vara något nytt man kom på. Inte fan läste jag det här i historieböckerna om att de hade vattenpumpar som lyfte upp båtar och... Ja, det är som en hiss för båtar, jävligt. Tänk om det finns något sånt här idag. Det måste ju finnas. The Empress will be waiting for your news, Corvo. Ja, vad roligt. Det går vi väl då. Får se. Ska fan inte... Ja, jag pratar med dig lite grann. Ja, kan du mova på det eller flytta? Så, spring. Welcome back, Lord Protector. Ja, hej på dig. There he is. Good boy, sir. Ja, skit i mig du. Skit, titta på mig. Hello. Her Majesty is waiting in the pavilion. Ja, men då går jag och möter min majestät. Corvo, you're back. Ja, vad fan är det där då? Är det min dotter eller? Fan, vad ful du var. Nej, du är jättefin, du är jättefin. Jag bara skojar. Ja, vill du leka kurra gömma nu också? Jaha, ja, okej. Jag har lite bråttom då, men visst, låt gå. Leka kurra gömma med dig. Here we go. Det är liksom tutorialläge, man lär sig hur man gömmer sig och håller på. Så ja, okej, vi gör väl det då. En gång till, bara för
Du sjunger en liten sång, ja. Vet inte vilken det är, Baby Vita Lamm eller Linka Lilla Stjärna, nej. Let's go! Nytt. Come on! Linka Lilla Stjärna passar inte bakom. Nej, kan inte. Ja, vad säger du? Let's see if you're still good at this. Jag är jättebra på det här. Jag är fan vuxen och jag är minst 20 år äldre än vad du är. Okej, I'm going to count to 10. Ja, 10 år äldre då, i alla fall. Du kanske är 13, jag vet inte. Ja. Okej, C för en för att stealth mode. Ja, du räknar fan också. Okej, här uppe gömde jag mig sist i alla fall. Du, så där fort räknar man inte till 10, hör du. Oj, oj, jävlar. Okej. Tittar. Oh, fan. Där är hon. Oj, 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 fan. Hon såg nästan nu. Oj, jävlar. Tror hon att jag är där borta? För går hon inte åt det här hållet? Hon går fan aldrig åt det här hållet. Hon tror att jag sticker åt det där hållet. Oj, jävlar. Såg mig. Såg jag. Ja, jag vann. Haha, du suger. Du var inte ens här och letade du. Du måste ju fan vara nybörjare eller... Kanske låter mig vinna, va? Kanske låter mig vinna. Vi kunde gömma, va? Göm dig du då, så ska jag hitta dig på 5 sekunder, jag lovar. Sparka dig i skärsten så. Nej, det ska jag inte. Snäll. Är snäll, ja. Vet du det? Att jag är snäll. Prata med mig då. Titta på mig när jag pratar med dig. Hej. Roligt. Roligt. Skiter du mig, du? Jävla unge. Bortskämd. Ska leka. Säg inte tack för att du lekte med mig. Säg inte nej. Ses sen. Bara titta inte ens på mig när du pratar med mig. Nej, fan. Nu ska spring. Spring och göm dig, du. Jag vill inte se dig. Titta på han nu. Fin tavla han målar. Fin tavla. Ja, du. Du. Är det där överste Campbell? Är det han vi ska mörda sen, eller? Hallå, du. Jag kommer att mörda dig sen. Går det bra? It was a fool's errand, Corbo. Ja, just det, nu var ju det en, nu gjorde jag en spoiler där, men ja, skitsamma. Corbo, skitsamma. Hej, hej på dig, skäggiga man. Fan vad du var fint. Ska jag sabba för dig? Behöver någonting. Behöver någonting att kasta. Fan också. Men jag kunde inte kasta heller. Fan. Ja, ja, skitsamma. Hade jag kunnat plocka upp en sten och kasta, då hade jag kunnat gjort det. She'll see you at once. Ja, ah, jo. Här uppe. Hej. Have you ever met my niece Callista? She's getting more beautiful every year. Är du bög eller? Callista låter som ett tjejnamn och du sa att han. Menar du din bil eller menar du din båt eller jag? Nej, vi ses sen. Ja, bög. Hej. Hello my lord. Åh, fan vad vacker du var. Titta på mig. Hej, vacker du var. Hej, vad heter du? Heter du? Maid. Jaha, du. Men titta på mig då. Titta på mig. Du är vacker. Förstår du det? Du är vacker. Du är vacker. Prata med dig. The Empress and young lady. Nej, jag tittar på dig först. Pleased to have you back. Åh, sexy rumpa. Åh, jag snackar med dig sen. Ring mig. They're sick people, not criminals. We've gone beyond that question, your majesty. They're my citizens. And we will save them from the plague if we can. Gud, vilka ful försyn han är. Very well. Ska det där vara... Ja, kanske inte min fru då. Det kanske bara är Emily där som tycker om mig. Det är tydligen... Det är tydligen mamman till henne. As you wish, your majesty. Ish, majestät! Ja, ska du komma och snacka nu eller? Ska du mucka? Muckar du med mig? 2 days early. Ja, jag är full av överraskningar, jag skulle veta. As usual. Jag kom hem 2 dagar tidigt. Bara för att se dig, lilla skit. Se den här skönheten. Du är rätt så fin ändå. Det är bara... Skulle ha släppt ut ditt fina, lockiga hår. Ja, det här kommer jag med nyheter. Hoppas de är goda. Läs dem. Jag har inte läst dem själv, det är därför jag stoppade dem i kuvertet. Så du kunde få läsa det själv. Så får du väl. Jag hoppas att en av de andra städerna har dealt med det här förut. Knew of some cure. Botemedel. För vadå? Emily, nu får du förklara dig. Emily!
They're going to blockade us. Är det du som smittar allihop här? Titta på mig! Are you okay, mother? Nej, gå till din mor du. Skit i Korvo. Heter jag Korvo? Fy fan, vilket löjligt namn igen. Who sent them away? Oj, jävlar. Mother, fan, är vakterna? Oj, vad fan är ni vakterna? Emily, jävlar. Fan också. Okej. Nu kommer de här. Jag skjuter dem. Hej. Ja, jag vet att jag kan göra det. Emily, Kom an då, lilla skit. Åh, där fick du. Okej, var är ni? Kom då. Oh, du tror att du retas med mig, va? Oh, var de bara tre? Fy fan, vad dåligt. Inte ens en utmaning. If you hadn't been here. Om jag inte hade varit här, då jävlar. Nej, vad fan gör ni med henne? Nej! Du slår inte min tjej. Oj, nu ligger du risigt till, hör du. Döda prinsessan eller ers majestät, det kommer man inte undan med. Hur mår du? Jag älskar dig. Nej, du ska inte dö. Ja, jag ska skydda Emily. Hur irriterande hon än är. Vi ses i helvetet. Sen när jag har dött. Det var inte jag! Sluta peka finger! Jag gjorde inte det här. Du, vart var ni när det här hände? Säkert 100 meter bort, det slår jag vad om. Ni syntes inte ens i närheten. Var fan var ni någonstans? Såg ni inte vem det var? Ja, jävlar. Nej, du hugger inte mig, du. Ja, skit. Dishonored. Vet inte vad det betyder, men det betyder någonting med att vi är inte välkomna, helt enkelt. Och därför har vi nu satts in i fängelse. Och jag hoppas att vi kan rymma härifrån nu. Det är vad dagens avsnitt kommer handla om. Vi kommer rymma från fängelset. Och sen kommer vi fortsätta där nästa. Men ja, vi kör. Jag skriver inte på någonting. För det var inte jag som gjorde det. Du, sluta! Sluta bränna mig! Åh, lilla skit! Nu tar vi det lugnt. Ska fan inte mörda mig för, ja. Ska ni hänga mig imorgon eller vad tänkte ni göra? Vad fan? Corvo, the Empress is dead. Her daughter Emily is hidden. Ja, jag har fan inte gömt iväg Emily. Jag skulle gärna vilja det, men hon betyder mycket för mig även om hon är jävligt irriterande. Men jag har bara känt henne 5 minuter, så ja. Du ser, kan inte leva. Därför jag dödar henne. Bara skojar, jag dödar inte henne. Släpp ut mig härifrån! There was nothing personal in this. Nu håller ni käften och lyssna på mig. Jag har inte gjort något fel. Nej, titta på mitt huvud när jag tittar. Nej, jag vägrar titta på dig. Jag säger såhär. Nej. Du, vi ses igen. Jag ska rymma härifrån. Jag ska rymma. Ja, vi ses igen, hörru. Jag ska fan inte spela sig in någon jävla cell. Ja, kanske då, men jag kommer ut. Lovar er. Ska rymma härifrån. Helvete. Jaha. Mat till lilla mig. Vad roligt. Sen har vi ett brev här också. Korvo. Vilka vi är okänt just nu eller oviktigt. Du ska bara veta att vi har tro på dig. Här är nyckeln till din cell. När du är ute så gå till frågerummet. Ta dynamiten där och plantera den på den yttre dörren. När bomben går av så spring. Ta dig till floden och in i avloppsgränderna. Så kommer du att hitta användbart material där. En av vakterna kommer lämna ett vapen utanför cellen. Lycka till, vi behöver dig för vad som komma skall, en vän. Ja, då tar vi nyckeln och låser upp. Hur tycker ni min engelska var? Var den bra eller? Jag är bra på att översätta, gick det fort, gick det långsamt? Åh, pengar! Jag älskar pengar. Tjena, jag är ute! Du sitter kvar!
Let me out. Hallå, hallå, jag är ute, jag är ute, du sitter kvar, hallå. Jag mördar dig också. Hej, hej på dig. Du fick ett hugg i mig. Massa loot. Ska jag kasta in dig i cellen eller? Hur känns det där? Hur känns det? Va? Att bli omkringkastad. Och vara oskyldig. Ja, det känns. Hur känns, kan jag säga dig. Vara oskyldigt dömd. Vi ska upp här. Roligt. Klättra. Och en massa saker att äta här. Och dricka. Dricka piss. Det är gött. Vapen. Roligt. Elixir. Vi har bara en kula kvar i magasinet. Får vi vara rädda med. Pengar. Äta. Mums. Okej. Jävlar. Nu håller ni lugna. Så ja. Luta på dig. Så vi slänger dem kulda i det. Så. För att ligga och ruttna. Fick en nyckel. Roligt. Vad är det för här nere då? Vi öppnar den här dörren. Så. Vi ser. Måste finnas någonting här nere tror jag. Här nere kan det finnas något. Dö. Åh, jävel. Se vad vi har här. Se vad vi har här. Ingenting. Roligt. Fan ska vi nu då? Just det. Fan. Nu är jag på väg åt fel håll här. Var inte dit vi skulle. Tydligen. Jaha, den dörren var öppen där. Roligt, man fick reda på det nu. Slösa massa tid. Ska vi se, nu är vi i... nu är vi här, i korridoren. Okej, vad är ni era jävla pussis? Kom fram. Nu springer ni för trappan här. Vakter! Finns en rymme, finns en fånge på rymmen. Bryr ni inte att ta han, så kommer han lönnmördare er. Nej, ingen som lyssnar. Korvoratoro! Ja. Det är mina papper. Roligt, ni vet allting om mig redan. Här har vi lite... Undrar varför de förvarar en bomb inuti ett kassaskåp som bara kan vridas upp. Ja, du vet, det är på 1800-talet, det finns inga kodlås, det är bara att vrida på den här spaken så går den upp. Nu ska jag kasta den här, för nu är jag jävligt arg. Ja, det är mer att läsa. Orkar jag inte. Ja, jag är arg. Vad arg jag blir. Oj, jävlar. Vad är det här? Pengar. Vad arg jag blir. Okej, nu ska vi gå här. Nu ska vi tillbaka samma väg vi kommer ifrån. Vad säger du? Hur grej. Där fick du. Så. Borta med den kulan. Har vi inga kulor kvar. Jag tänkte bara jag skulle använda den på honom. Han sprang så roligt. Han förtjänar det. Vad du är rolig. Vad är ni lätta. Ta ingen skada. Huvudet ramlade av. Nu ska jag kasta dig på väggen där. Lota dig. Fint. Massa pengar. Okej. Kontrollrummet. Mat. Roligt. Se, en dörr vi kan öppna. Kul. Vad är ni, era jävla fittor? Shit, det skrämde mig. Oj. Du skadade mig lite grann. Fick du. Okej, ska jag smyga då?
Nej, vi behöver inte smyga nu. Böcker, böcker, massor med böcker. Fattar inte varför man ska läsa de här jävla böckerna. Okej, plantera bomben, springer vi! Skynda dig! Skynda dig, skynda dig, skynda dig. Oh, hjälp. Okej. Vi låser den här dörren, va? Så ingen... Okej, vad har vi spaken? Så inte... Halt! Unatras personell. Jaha. Är den en lås? Visst, visst. Säkert för att vi sprängde upp dörren här. Får vi ta det här hållet då? Nej, nu... Oj, jävlar. Och jag hoppar! Och vi springer, och vi hoppar, och vi springer, och vi dyker. Så att de inte kan skjuta på oss. Så! Jävla fittor. Oj, shit. Skjuter mig. Nu låter det som att det är bråttom här. Nu går vi. Wow. Okej, okay, vi ska gå dit, ja. Mm. Dunwall! Avloppssystem. Ordet. Låter säkert skit. Råttor överallt. Kom hit, jävla, jävla råtta! Okej. Ha, nu ska ni få se något roligt. Oj, ja, så. Watch for booby traps. Nu öppnar de dörren där. De där jävla råttorna, när de är i gruppet, då är de inte roliga att leka med. Titta. Titta. Nu äter de på de där kropparna. Snart kommer skelettet fram nu. Vad otäckt. Härligt att se. De får de förtjänar. Ska vi se. Nu kommer vi till en plats här. Jag har 2 kulor i magasinet. Roligt. Vi hittar kulor. Börja spela. Oj, jävlar. Oj. Simma i den här jävla lorten. Fan. Vilken stank. Nej, det var inte värre där nere än vad det var här uppe. Hej, du ligger i vägen, va? Kastar vi dig. Så, ska vi öppna här. Absolut. Ska vi se. Klättrar vi upp här. Och så klättrar vi upp där. Och så. Jag får inte dumpa skit i avloppsören. Ja, det får man veta nu. Och jävla råttor. Hatar råttor. Okej, vi slänger ett par personer här. Så att de får äta lite. Så. Okej. Nu, när de har annat att tänka på. Öppna, öppna, öppna dörren. Öppna, öppna, öppna. Så springer vi. Jävla råttfitter. Okej. Här har vi grejer. Kasta in elden. Råtta. Gott. Gott med råtta. Vi ska råtta. Nu ska vi klättra här. En lång väg ner. Inte till neråt. Titta uppåt. Titta uppåt. Titta inte neråt. Titta uppåt. Jag får svindel. Ja, nu jävlar. Hoppa. Så kastar vi lite flaskor. Inget dumpande i vattnet här. Titta här. Salut till dig, min kompis. Oj. Ja. Han är åtminstone redan död, så. Oj. Det var också döingar. Salut! Oj, vaknar du för liv? Ja. Vapen. Nice. Pilbåge. Det är nog roligt. Svärd. Älskar mitt svärd. Ingen tar mitt svärd från mig. Okej, här har vi en journal fullt med grejer. Roligt. Jag kan titta här, vi ska fly härifrån för att möta en ny allierad. Ingenting. Pengar. Elixir. Ja, vi behöver inte hela än. Lota på dig. Kasta dig. Inget dumt om det är skön, men det skiter jag i. De får vara där. Om de vill.
Så, öppna dörren! Ja, hej för dig. Okej, sätter av den där. Explosioner! Tufft. Vad har vi här då? Klippa. Så. Projektil. Nice. Vi ser här nu. Ja, men under. Helvete. Okej, klättra. Såja. He won't get past me, sir. Do you know who we're hunting here? Vem pratar du med då? What if no one from the squad? Låt. Jag kastar här på dig. Nej, missa. Men vad fan? Ser ni inte mig här uppe? Nej, okej. Okay, visst. Okej. Jag kastar en flaska på dig. Du såg inte var den kom ifrån eller? Nej. Jävla sepen. Kasta dig i sjön här. Så. Du får ligga där och ruttna. Oh, råttor. Roligt. Gött. Gött med råtta. Det är egentligen inget gott. Vi ska inte... hej på dig. Vem fan vågar hugga mig med svärd? Ja, just det. Trodde du var smart, va? Du kan komma undan mig vad fan du vill. Kasta dig i sjön. Bon voyage. Ska vi se. Vad är här borta då? Måste finnas någonting här. Här har vi en kille. Kasta dig i sjön och bon voyage. Jag vill lära sig. Ljus det var här. Vi är inte långt borta från en som heter Samuel tydligen enligt kartan här. Raj, vi springer. Titta, nu är vi ute. Vad roligt. Ja, men hej på dig. Samuel, båtmannen. Låt som en hjälte nästan. Som en riktig superhjälte. Båtmannen, Samuel. No joke. Okej. Jag letar runt här lite grann först om det är okej. Okay. Ja, visst. Jag kör. Du letar i buskarna, letar överallt. Leta. Finns det någon grej? Oj. Nej, jag ska inte bada. Förlåt. Mitt fel. Så, vi åker nu, va? Jag tror inte det finns någonting för mig här att titta på ändå, så. Vi åker. Okej, gamle man, nu kör vi. Okej, så vi har dödat 18 stycken. Vi har hittat 3 kroppar. Vi har skapat hög med kaos. Vi har hittat ungefär en tredjedel av alla pengar som fanns. Jag kunde inte hitta något mer. Ja, så mina damer och herrar, det var första avsnittet av Dishonored. Hoppas ni tycker om denna nya Let's Play. Mera Let's Plays kommer snart. Det kommer Black Ops 2 imorgon. Och så fortsätter jag nästa vecka med ett par andra... ja, med ett par andra avsnitt och så. Jag ska hinna ladda upp så mycket jag bara kan. Nu idag och på fredag. Tyvärr blir det bara ett klipp idag. Men det kan bli flera imorgon. 2 eller 3. Det får vi se. Rimmar där. Prenumerera om ni inte har gjort det. Kommentera nedanför. Och likea den här videon för att supporta min kanal. Och stötta detta videoklipp. Vi ses i nästa video. Ha det gött. Hej.